Idag så ska vi prata om det här smörgåsbordet. Vet du vad det är? Det kommer du få veta. Nerolin Ramstrand. Hej! Hej! Hej Karin! Hur mår du? Jag mår fantastiskt bra, tack. Vad många grejer du har tagit med dig? Ja, jag tycker om grejer. Det är min grej. Det är din grej. Jag har en massa saker. Så det som du håller i där är en ortos. Ja. Och det här med foten på, det är en protes. Protes, vet du, det är om någon förlorar en kroppsdel. Ja. Då behöver man ersätta det med någonting. Mm. Och då är det en protes. Och tås är om man har en kroppsdel som inte fungerar som det ska. Ja. Då behöver man stöd. Och då har vi en ortos. Den här är för någon som kanske inte kan kontrollera musklerna kring ankelleden för att lyfta upp foten. Aha. Vad gör du? Jag är intresserad av proteser och ortoser, men andra hjälpmedel också. Ja. Som hjälper folk att gå, och mest att för att öka deras delaktighet. Ibland om man har ett funktionshinder, ja, då kan man inte delta i de aktiviteter som man gärna vill göra. Mm. Och det kan vara så enkelt att man kanske har dålig balans och vågar inte gå ut. Jag vet att ni också kollar på hjärnan. Mm, här är ett bra exempel. Man kan tänka att hjärnan har en viss kapacitet, och det kan vara den här är hjärnan, och man kan fylla det med vatten. Ja. Då har jag inte mer än så. Det är kapacitet av hjärnan. Mm. Men vad händer när du går, och när jag går, som inte har en funktionshinder? Då behöver vi inte tänka så mycket, eller hur? Nej, vi bara går. Ja. Mm. Då behöver vi inte använda vår hjärnkapacitet mycket alls. Nej. Men om man har en funktionshinder och man behöver gå med en protes, då måste man tänka mycket mer när man går, eller hur? Ja. Och det kan betyda att om jag använder så mycket kapacitet att gå, då har jag bara så mycket att tänka på andra saker. Till exempel skicka en sms och gå samtidigt. Ja. Eller hålla balans. Eller prata med mina kompisar. Ja. När man tänker på saker, då är det den framdelen av hjärnan, ja, som jobbar mest. Frontalloben. Ja, precis. Ja. Du kan det här. Jag kan lite gärna. Jo, ja. Om vi kan minska aktiviteten i framdelen av hjärnan, då kan vi minska den kapacitet. Och det finns mer kapacitet i hjärnan för att göra andra saker. Vi har en väldigt duktig doktorand som heter Safran Möller. Och någonting som hon, Safran, tittar på tillsammans med mig och andra forskare är om vi har en särskild proteskomponent som är en smart komponent, som är datorstyrd, ja, som tänker lite åt man när man går. Ah. Kan vi minska hjärnaktivitet mer än om de får en vanlig standard? Har ni lyckats göra det? Det har vi. Man kan minska hjärnaktivitet i frontalloben när folk går med en protes som är datorstyrd. Ah, häftigt. Jo, superspännande. Du är ju cool på många sätt. Tack. Varsågod. Jag tror inte att mina barn skulle säga det, men vi visar dem filmerna. Men förutom att hålla på med det här så hjälper du polisen. Ibland. Ja, en av min specialitet är gånganalys. Sättet att folk rör sig och sättet att folk går. Ibland hoppar jag in och hjälper polis att analysera gångmönster, ja, från övervakningskameran. Om det är någonting som avviker från normal, då kan vi säga i vänsterbenet det är någonting som inte stämmer, ja, med normal gång. Och då kan polisen skicka ut, om de har någon som är misstänkt, kan de skicka ut spanare för att filma den personen. Och vi kan jämföra spaningsfilm med film från ett rån. Ja. Och sen kan vi gå in som expertvittne i en rättegång. Hade du tänkt dig att du kanske skulle kunna så här sätta dit en tjuv genom ditt jobb? Jag har aldrig tänkt på det. Nej. Tills polisen ringde och frågade om vi kunde titta på någonting. Nerolin, tusen tack för att du ville vara med. Varsågod Karin, det var jättekul att vara med. Ja, men det var jättekul att du ville vara med. Och alla proteser.